Välkommen till Rättens tjänare. Jag träffade kvällens gäst första gången för 7 år sedan. Då var han en lite brådmogen, väluppfostrad men mycket begåvad juriststudent. Jag såg framför mig att han skulle bli affärsjurist på en av de stora advokatbyråerna. Men så blev det inte. Nu är han istället chefsjurist på Centrum för rättvisa och vann sitt första mål i Europadomstolen för mänskliga rättigheter i februari i år. Välkommen hit, Clarence Crafoord. Tack för det. Du, din pappa var ju violinist, din mamma skådespelerska och din farfar var en mycket berömd hjärtspecialist som du har fått ditt namn av. Han heter Clarence Crafoord och själv så gick du i Adolf Fredriks musikskola. Hur kom det sig då att du inte blev någonting lite mer kreativt utan att du istället hamnade på juristlinjen? Jag tycker i och för sig att man kan vara rätt kreativ även som jurist faktiskt. Och den bana jag har valt, det vill säga processjurist i domstol, där måste man ju försöka leva ut lite grann också. Så att jag tycker jag får ett visst utlopp för det. Sen så sjunger jag och spelar lite fiol och så fortfarande på min fritid. Så det går bra. Vi träffades ju första gången när du var bara 27 år. Och då ville du vara med i en processtävling om fri- och rättighetsfrågor i ett juristlag som jag tränade. Var det din första kontakt med fri- och rättigheter som du då? Ja, får man säga. Alltså, juristlinjen präglas ju inte av särskilt mycket studier angående fri- och rättigheter i grundutbildningen. Så att det var, får man nog säga, att på mer djupt plan så var det under den här intensiva och väldigt bra kursen. Vad var det som drog med fri- och rättighetsfrågor? Ja, jag har alltid intresserat mig för det. Och jag menar, en kombination av process och fri- och rättighetsfrågor var ju perfekt. Individens rättigheter är det som jag har varit intresserad för länge och då är vi på fri- och rättighetsområdet. Du skrev ju det sen ditt examensarbete om skadestånd på grund av kränkningar av mänskliga rättigheter och det blev ju sen åberopad av Högsta domstolen i flera olika domar. Mm. Berättar du det för dina föräldrar? Ja, lite grann tror jag. Jag har en gudfar som är gammal lagman och han hade uppmärksammat det där och han berättade det faktiskt för mina föräldrar. På det sättet så kom det fram, men det är klart, vi pratade lite grann om det. Förstod alla hur stort det här var för dig? Ja, med tiden så tror jag att det har sjunkit in att Högsta domstolen, det är ju liksom Dramatens stora scen fast i juristvärlden, så det tror jag sjönk in. Nu jobbar du på Centrum för rättvisa. Vad är det för någonting? Ja, det är ju någonting som är ganska ovanligt i Sverige, kanske unikt snarare. Det är liksom vad man på engelska kan kalla för en public interest law firm. Alltså vi tar oss an fall på fri- och rättighetsområdet och driver dem i domstol utan att ha betalt. Och sen försöker vi skapa opinion kring våra fall, opinion och debatt. Vem är det som betalar? Det gör privatpersoner huvudsakligen och till en liten del stiftelser. Men vi tar alltså inte emot pengar från det allmänna, inte pengar från företag eller intresseorganisationer eller så, utan det är enbart privata medel. Finns det företag och intresseorganisationer som har försökt ge er pengar? Det finns definitivt intresseorganisationer som har försökt ge oss pengar eller vill ge oss pengar, men vi tackar nej till det faktiskt. Hur klarar ni av att göra det? Ja, vi klarar vi av på det sättet att vi får klara oss med en väldigt liten budget helt enkelt. Mm. Men vi har andra sidan mycket vänner runt om på stan och lite här och var faktiskt. Och den hjälp och de bollplank vi har är jättevärdefulla för oss. Men det är ju inte stöd i form av pengar utan det är mer kompetens som vi kan rådfråga. Varför är det så viktigt att inte ta emot pengar från sådana här organisationer och företag? En trovärdighetsfråga. Vi vill verkligen betona att vi är oberoende från företagsintressen och inte minst från staten. Det är ju våra motparter. Vi vill inte gärna vara finansierade av dem vi sen ska stämma. Det skulle skada vår trovärdighet. Jag förstår. Hur hamnade du där på Centrum för rättvisa? Ja, efter examen så fick jag tillfälle att börja jobba på advokatbyrån Bratt och Feinsilber och jobbade mycket med Percy Bratt. Och det var rätt så lik juridik som det vi håller på med idag faktiskt. Processer på fri- och rättighetsområdet, Europarätt och så. Och under tiden så lärde jag känna Gunnar Strömmer som drog igång Centrum för rättvisa för snart 5 år sedan. Och på den vägen var det. Sen fick jag faktiskt en fråga om jag ville börja där och då sa jag ja.
Fick du gå ner i lön? Jag gick ner något i lön faktiskt, det gjorde jag. Tycker du att det har varit värt det? Ja, alltså jag ångrar inte mitt beslut. Det gör jag inte. Det har givit otroligt mycket värdefull erfarenhet som jag tycker är betydligt mer värd än några tusen lappar hit och dit faktiskt. Vad är de viktigaste målen som du har jobbat med under den här tiden på Centrum för rättvisa och kanske också innan? Ja, men då börjar med innan. Där tycker jag väl ett viktigt mål. Jag menar, jag var ju ombud i den här grupptalemålet mot Skandia. Det var liksom det första stora grupptalemålet i Sverige. Och det visade sig att det blev inte så farligt. Det blev en seriös juridisk prövning av den här omtalade tvisten. Vilket ju var bra. Och vi hade flera intressanta fall på Bratt och Fahring-Silberg. Men sen när jag kom till Centrum för rättvisa så får man väl säga att det mest intressanta målet är ju ett mål som handlade om kvotering. Eller om man så vill, rätten till lika behandling. Som jag tycker är oerhört viktig. Som ju gick till högsta domstolen. Och vad handlade det målet om? Det handlade om kvotering på Uppsala universitet. Där man alltså utifrån etnisk bakgrund avgjorde om man skulle få komma in eller inte komma in på juristutbildningen. Hur då? Ja, man sa så här att vi viker 10% av platserna åt personer som har en viss etnisk tillhörighet. Och hur kunde den etniska tillhörigheten? Man skulle ha två föräldrar födda utanför Sveriges gränser. Så till exempel om man hade två danska föräldrar så kunde man kvoteras in. Men inte om man hade en svensk mamma och en marokkansk pappa, till exempel. Så vad var det som hände i det här fallet då? Ja, det som hände var väl att många ansåg att det var en ganska störst utmaning att få Uppsala universitet i Uppsala tingsrätt som motpart. Och, alltså, våra klienter var ju två enskilda studenter. Men tingsrätten, tre domare var enig, hovrätten, fyra domare var enig och högsta domstolens fem justitieråd var alla eniga också. Så det är klart att det kändes som ett bra resultat. Det var en stor seger helt enkelt. Det var viktigt. De här tjejerna som ni företrädde, var de helsvenska eller var de halvsvenska eller... De hade föräldrar födda i Gävle och Sölvesborg och så vidare. Mm. Men så det får man väl säga att de var helsvenska, även om några hade bakåt i tiden lite utländskt ursprung. Vad är era kommande viktiga projekt som ni har i pipeline nu? Vi har ju jobbat med mycket med likabehandlingsmål och vi har jobbat med föreningsfrihetsmål och äganderätt, näringsfrihet. Och nu lägger vi till, skulle jag säga, en femte pusselbit och det är rättssäkerhet. Tycker jag är ett väldigt viktigt område. Det har ju varit en stor debatt om rättssäkerhet när det gäller straffrätt. Men jag har saknat den faktiskt i stor utsträckning när det gäller vanliga civilmål. Väntetider i domstolar, men för den delen också i förvaltningsdomstolar, som påverkar folk enormt mycket. Finns det några särskilda frågor här? Alltså är det något särskilt som ni kommer att starta med här som du vill berätta om? Vi kommer ju jobba med det som ligger oss närmast i hands och till en början. Och det är ju som sagt att få en effektiv domstolsprövning. Alltså att dels få tillgång till en domstolsprövning. Men så letar ni efter sådana mål nu då? Vi letar ju alltid efter mål. Det är inte bara så att mål kommer till oss utan vi har en annan metod än på advokatbyråer. Vi tillåter oss också att faktiskt leta upp de mest intressanta och viktigaste målen för att kunna driva dem. Men har ni hittat något sånt här mål där, som ni kan driva nu som rör långa väntetider i civilmål? Ja, alltså, nu kommer vi in på ett annat område, hur vi arbetar. När vi hittar våra mål så presenterar vi dem på det sätt som vi vill, i samlad ordning så att säga. Och då brukar vi skriva någon liten debattartikel och så att mer än så kan jag inte säga just nu. Så det är lite hemligt än så länge. Ni kanske har något på gång, men det är inte riktigt klart vad det blir. Det har vi alltid. Toppen. Den hittills största dagen i Clarence Crafoords liv var den 20 juni 2006. På förmiddagen var det huvudförhandling i Europadomstolen i Strasbourg och på kvällen VM-match mellan Sverige och England i Köln. Berätta om den här dagen. Ja, fantastiskt naturligtvis. Jag är mycket fotbollsintresserad och jag är ju en jurist som jobbar med processer och Europarätt. Att då få börja dagen i Europadomstolen med en huvudförhandling inför den här panelen av domare med sina blåa kåpor. Och sen i en hyrbil faktiskt byta om från kostym till supporterklädsel med Sverigetröja och alltihop. Och faktiskt lyckas förhandla oss till ett par biljetter till den här matchen. Och sen på kvällen står sig Henke Larsson kvitterar till
2-2. Jag menar, för mig var det en otrolig upplevelse. Och när jag skulle gå och lägga mig, ja, vad skulle jag tänka på då? Det var en maxad dag, verkligen. Ett sammelsurium av upplevelser. Mm. Nu, varför tycker du att Europakonventionen om mänskliga rättigheter är så viktig? Europakonventionen bygger ju på en individuell klagorätt. Den är till för att enskilda människor och enskilda företag ska kunna klaga på missförhållanden och få dem utredda i domstol. Regeringsformen har inte den inriktningen. Har ju traditionellt sett bara varit som en signal för lagstiftaren hur riksdagen ska agera, helt enkelt. Och det är en väldigt stor skillnad. I praktiken, när det gäller att få kraft bakom enskildas rättigheter, så är det ju Europakonventionen som gäller i Sverige. Och det är ju bra att den finns, men det är ju mindre bra att regeringsformen saknar lite tänder, tycker jag. När jag tänker på Europakonventionen så tänker jag att det viktiga med den är proportionalitetsprincipen, det vill säga att man ska upprätthålla en balans mellan den enskildes krav på respekt för sina grundläggande rättigheter och statens önskemål om att ingripa i människors liv. Håller du med mig om det? Ja, det är ju grunden. Men också faktiskt när det gäller Europakonventionen, en rätt att inte enskilda ska kränka andra enskilda. Det vill säga en förpliktelse för staten att skydda relationen mellan enskilda medborgare också. Den här subsidiaritetsprincipen som gäller, kan du berätta lite om den? Ja, för att det europeiska systemet för fri- och rättigheter ska fungera så måste nationella myndigheter och nationella domstolar respektera Europakonventionen. Det är så det blir ett effektivt system. Om alla som drabbas av en kränkning måste vända sig till Europadomstolen i Strasbourg så kommer systemet för det första braka ihop. Det är redan på väg åt det hållet. Och för det andra så kommer det ta så lång tid att i praktiken så blir det ingen vettig fri- och rättighetsgrund för enskilda i Sverige eller andra länder. Tycker du att vi har stort behov av Europakonventionen verkligen i Sverige? Jag tycker vi verkar ha det ganska bra ändå. Ja, jag tycker att vi har ett mycket stort behov av Europakonventionen. Vårt arbete skulle vara väldigt svårt utan den. Och jag tycker att de här 5 åren som Centrum för rättvisa har verkat visar att det finns ett behov av att det finns aktörer som bevakar att enskildas rättigheter verkligen tas om hand. Och i det fallet så behövs Europakonventionen. Även om det naturligtvis finns länder med värre kränkningar, statliga kränkningar exempelvis, i de nya medlemsländerna, självklart. Varken du eller justitiekanslern eller heller för övrigt högsta domstolens ordförande har hemligt telefonnummer. Det tycker jag ändå talar för att vi har ett ganska öppet samhälle. Ja. Och att vi kanske inte har så himla mycket problem, för annars tycker man att ni alla borde vara nerringda hela tiden. Vad har du för kommentar till det? Det är ju väldigt bra till att börja med att det kan faktiskt vara på det sättet. Och visst får jag samtal ibland som är lite konstiga, men inte värre än att jag kan ta det, så att säga. Det går bra. Det är jättevärdefullt. Ett öppet samhälle är ju väldigt viktigt. Tack, Clarence Grafford. Nu ska vi träffa den ökände bloggaren, tingsnotaren från Obygden, och då får inte du vara med. Ja, nej. Så att, tack så mycket för att du kom hit. Jag är jätteglad för att vi fick det här samtalet med dig. Det gör jag med. Darling. Välkommen, tingsnotarien från Obygden. Tack. Det jag vet om dig, det är att du har pluggat juridik i Stockholm. Du har inga jurister i din familj. Nej. Du är ju någonstans i 30-årsåldern. Mm. Du har varit notarie och suttit ting under den period som du skrev den här bloggen. Ja. Nu jobbar du på en statlig myndighet i Stockholms innerstad. Mm. En ganska stor myndighet. Mm. Och du vill inte tala om vem du är. Nej, det vill jag inte. Varför vill du inte göra det? Därför att bloggen har väckt så pass mycket uppmärksamhet och jag tror att det skulle kunna vara negativt för mig i mitt yrkesliv om jag avslöjade vem jag var. Hur tyckte du att det var att sitta ting? Jag läste i bloggen. Nej, men det var ganska frustrerande, tyckte jag. Det var en penalistisk stämning, kan man säga, som rådde på domstolen. Och det var påfrestande, helt enkelt. En av de biträdande juristerna på min byrå har sagt att
Han valde att sitta ting efter att ha läst din blogg. Är det någonting som förvånar dig? Han kanske ville kolla om det var så hemskt som jag skrivit. Nej, det förvånar mig faktiskt ganska mycket. Över att man kan välja det så att säga efter att ha läst mina beskrivningar av domstolsvärlden som kanske inte har varit allt för smickrande om man säger så. Vad var det värsta som hände där? Det värsta som hände mig personligen var väl... Det var så mycket som hände, men ur rättssäkerhetsperspektiv så hände det att det dömdes ut fel straff till exempel. Det dömdes ut straff som inte stod i lagen. Mm-hmm. Som till exempel vad då? När jag har beskrivit en incident där det dömdes ut en villkorlig dom för ett brott där egentligen inte var fängelse i straffskalan, vilket var en förutsättning för så det. Så en person blev dömd till fängelse som egentligen borde ha blivit dömd till böter? Ja, precis. Och vad hände med den domen? Det vet jag faktiskt inte. Jag har ingen aning. Jag följde inte upp det. Det här var ganska sent i min tingstjänstgöring då. Sen så vet jag faktiskt inte om det överklagades, vilket det rimligen borde ha gjort. Alla de här händelserna, allt det som händer i bloggen, är det självupplevt? Ja, mer eller mindre kan man väl säga. Jag måste ju såklart frisera historierna för att inte folk på domstolen ska kunna identifiera sig. Men i princip så är det självupplevt, ja. Tack ska du ha för att du kom hit idag. Det var jätteintressant att få träffa dig. Tack så mycket. Jag blir förstås väldigt glad om ni mejlar mig frågor eller kommentarer till det här programmet till rt@tv8.se. Mejladressen finns också på TV8s hemsida. På onsdag är det sista programmet i den här serien. Då träffar vi brottmålsadvokaten Johan Eriksson. Han är en advokat som andra advokater har valt när de har hamnat i trångmål. Det ska bli ett spännande att träffa honom och tala med honom om bland annat hur han tycker att den grova organiserade brottsligheten har påverkat vårt samhälle de senaste åren. Direkt efter det här programmet kommer veckans juridiska nyheter från Pointlex. Missa inte det. Och missa inte heller Adaktusson klockan 22.00 imorgon. Vi ses igen på onsdag. Tack för ikväll.